Tjena! What's up? Första körningen på nya hojen. Ja, vad kul det ska bli! Så, tanka. Vi måste tanka. Vi är på Gotland nu och ska precis rulla ut med första passet för året med denna hojen. Och jag är så jädra peppad. Ska bara klä på mig. Kommer testa nya GoPro-fästen som jag har med. Här vi får se om det funkar. Så äntligen en körvideo, hörni. Det har ni längtat efter, så nu kör vi. Känns det nu? Det tog ungefär 3 varv för mig att känna mig liksom som hemma typ. Så det känns riktigt bra att göra. Jag hade bara lite problem med min uthållighet om man säger så. Den där vurpte ju. Ja, du fick den på film va? Nej. Ja. Men du fick den när låda. Ja. Okej, okay, ja, det var bra. Nej, men det känns riktigt bra. Jag är bara för otränad. Standard. Det är bara för att det var så konstigt. Jag tror den är av och på hela tiden, så det är ingen... Aktor slår huvudet. Det är mer rädd om kameran än om dig. Här ja. Helvete! Skulle du upp hela vägen? Hej. Här, och så har jag jävla skruvjävla hundar. Värsta jävla grejen. Vad fan är det här? Jag tror om du kan ställa hoppset. Att den är ikonisk. Så att du kan ställa hjulet längre fram och bak. Det måste jag ju kolla upp. Jag har inte... Jag fick testa. Jag ska ner på banken. Se vad ska du ha? Jag ska ner på banken med biken. Hopp, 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 hopp! Oh.
det rycka när jag filmar. Ja. Jag är helt slut. Jag hade 198 i puls där borta. Ja, det är bra. Jag höll på att dö. Fattar du, Neo? Jag höll på att dö för att jag körde. Då är det fan seriöst. Oj, vad tomt det var. Ja, det är klart nu. Du har inte ens gjort det. En. Två. Ja, oh, skit. Jag tror det blir bra i alla fall. Det är bra. Vi kan väl se när vi kommer dit. Ja, jag vill äta pizza. Ja, jag vill äta pizza. Oh, ja. Det finns första... en bra pizzeria här. Sorry. Finns det bra? Ja. Jag menar då, så att, om man duschar så gör ordning så är det väl bra att käka någonting så fort som möjligt. Ja. Så ni är hungriga till kvällen också. Ja. Ja, så då får ni skita och byta om hemma utan vete på vägen. Kan inte du göra outlot? Va? Jag har outlot nu. Så tack för att ni kollar. Jag har outlot. Ja, gör det. Tack för att ni kollar. Ja, nu är vi klara. It's a wrap. It's a wrap. Ja, vi säger väl så då.